Klockan är 19.55. Idag har vi gjort tvålet här. Flybots blev klara med igår alltså. Spela upp den. Ja, det kan du göra. Lite snutt och så kan du liksom visa känslan vi försöker förmedla. Flybots. Vad gör vi? På väg till Göteborg. Ja. Jag ska hämta en ny gitarr. Robin, jag har fått en ny gitarr. Det ser ut som alla andra, tycker jag, som han har haft. Det är den inte. Jag vet. Vad heter den då? Mm.